Morgon ifrån ett soligt Kroatien. Idag går färden till Amines resort uppe i Novigrad. Vi ska bara tömma lite vatten här, sen så åker vi. Häng med! Kommer barnen här och mamma. Ja. Singeling på er. Nu sticker vi. Nu står han och väntar där. Väntar han på något, den där tysken? Tanten, hon står och viftar bara. Jag vet inte vem hon viftar till. Nu åker vi. Var stav? Vem är stav? Stav i Kroatien. Vi befinner oss just nu på gränsen. Det är ingen gräns, det är mellan två öar. Ja, här lär vi nog få stå. Alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja, han står och vinkar på här. Vi har stått 30 minuter här i kö. Det är broöppning. Det lär ta sin tid. Det är ungefär 50 båtar till som ska igenom. Kom, ska du kolla. Men frågan är om han ska stänga den här bron nu. Kommer ingenstans. Den här brovaktargubben, han verkar inte ge upp. Alla får passera. Ska han bomma igen den här bron eller vad händer? Ah. Oj. Vad trött man blir. Någon får ju säga till den här brogubben och bomma igen det här nu. Ska han släppa igenom gummibåtarna nu också? Hur går det för er? Har ni börjat äta nu? Passa på att ta lunch också. Nu stänger han bron, nu åker vi. Nu kan vi vänta här kanske då. Jag är glad att vi är på innersidan. Ja, gud ja. Ja, den andra vägen var ju betydligt bättre. Det var ju en riktig väg. Så ska man åka till den här ön som vi är på, så åker man färjan från Krk till Kresch. Yep. Den kör man kanske kant. Undvik den här vägen som går från Istrien. Hello. One ticket for the camper. And we are 4 person, 2 adults, 2 children. Okay, thank you. Det är klart. Så, 51,90 kostar det. Det var samma pris. 51,90. Jag höll på att dö på den här vägen. Livsfarligt. Nu kör vi ner till färjan. Här har vi både restauranger och café. Men här finns ju
men seriöst. Det är inte en människa här. Ta porrutina. Ledstubba. Fistra. Färjan till Färgårdje. Vad väntar vi på här då? Båten ligger ju här, men vi kommer ingenstans. Det händer inte så mycket, va? Nej, det var inte. Nej, han skrek hallå, men nu har folk börjat gå och köpa kaffe. Ja, glass hinner ni absolut köpa. Ja, så går det. 38 spänn. Minst. Men den kroatiska tidtabellen verkar inte vara som den svenska. För den här båten skulle ju ha gått för en stund sedan. Det händer inte så mycket, kan jag ju bara säga. Det är ju kö. Ganska långt upp. Här äts det glass. Var det gott? Ja. Men vi väntar på båten. Ja, och var är båten? Ja, vi ska lite. Men den ligger där borta. Jag orkar inte vänta längre. Nu ska jag gå ner och kolla i biljettkiosken här när båten åker. Ja, här var ju stängt. Jag skulle ju fråga när båten åkte och var ner till den här biljettkiosken. Nu var det stängt. Men glassförsäljningen här uppe, den går som smör i solsken. Okej, okay. Bye. Det är oklart vad som händer där. Nej, jag fattar inte heller, men äntligen kommer vi iväg. En buffé? Det är en buffé, säger Sigurd. Glass. 70 spänn för en glass? Ja. Kostar glassen 70 kronor? Ja, men den billigaste isglassen kostar 70 kronor. Hallå. Ska vi ha något pengar? How much? 7,90. 7 euro, English? Display, please. Display. 7,90 euro ska det vara. Jag har en euro. 7,90. De vill ha kontanter direkt här. Alla tror vi är från Tyskland. Tack. Hoppla Kerstin, nu får vi inte i växeln här. Så. Nej, det här kan ju inte vara rätt. Kan det vara det? Ja. Check in. Det har vi ju gjort redan. Men vi kanske ska göra något mer. Jag kan reda ut det här. Ja. Ja, efter 2 minuter på campingen så har man tappat bort ungarna. Det här verkar ju lovande. De skulle gå och se om de hittade svenska kompisar. Jag vill se vart de tog vägen. Nej tack. Okej. Jag sa att ni är sugna på mat. Känns det bra nu?
Simsalabim, vi har parkerat husbilen här i Novigrad på Amines Resort. Och nu börjar poolkillen att tvätta också. Ja, ja, så kan det gå. Hur det egentligen är här, det tänker jag att det får ni veta nästa gång vi ses. Och tills vi ses igen så får ni ha det så bra. Och som vanligt, ta väl hand om varandra. Hej då!